Idag firar vi helgmålsbön här vid Flottarkojen i Marma. Det är fullt med liv här vid stranden. Det är fiskar och fåglar, andra djur, människor i olika åldrar. Det luktar gott från grillen och det är en massa barn som leker. Imorgon är det första söndagen efter trefaldighet och temat är vårt dop. Vi kommer att fira en gudstjänst i en trädgård här i Marma imorgon klockan 11. Och adressen till den finns att hitta i annonsen för veckans gudstjänster. Klockan 3 på eftermiddagen så är det mässa mitt i livet i Skutskärs kyrka. Trefaldighetstiden, det är den långa tiden på kyrkoåret som utmärks av den gröna färgen. Både på de kyrkliga textilierna, prästens kläder, men inte minst på naturen. På gräset, träden, växterna, det vi ser omkring oss. Tecknet på det som växer. Trefaldighetstiden föregås av Kristi himmelsfärd och pingsten. Där vi påminns om hur vi som kristna och som kyrka får ta emot Guds heliga ande som vår ledning och vårt liv. I vårt liv och vår växt som kristna. Och därför är det väldigt passande att den första söndagen i trefaldighetstiden har temat vårt dop. Jag läser morgondagens evangelietext som är hämtad ur Matteus evangeliet. Johannes döparen sa: jag döper er med vatten för omvändelsens skull. Men han som kommer efter mig är starkare än jag och jag är inte värdig att ta av honom hans sandaler. Han ska döpa er med helig ande och eld. Han har kastskoven i handen och ska rensa den tröskade säden och samla vetet i sin lada. Men agnarna ska han bränna i en eld som aldrig slocknar. Vi ber. Livets Gud, tack för att du genom dopet förenar oss med Kristus i hans död och uppståndelse. Hjälp oss att dag för dag leva i vårt dop och mogna i vår tro. I Jesu namn. Amen. Thank you.
ber tillsammans Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.